rap attack in the house. Nu är det Mange. Stopp, det är dags för mig att gripa in, för jag vet du behöver det. Du äter bara massa wienerbröd, dricker läsk, blir övergöd. Jag kan se något måste ske. Du är en gottig gris, måste äta mindre skit. Du är en gottig gris. Din kropp behöver föda, inte godis, göda. Din lilla gottig gris. Kroppen ska vara fräsch och stark.